Damer och herrar, välkomna till SPF Play. Vi åker av final vinterpokalen 2016. Fjolårsvinnaren har innerspåret. Vi har fem grabbar som vi slåss med honom. Och det är tjuvstart efter den där uppbyggningen. Not even close. Nej, då kör vi den igen helt enkelt. Så gör vi. Då ska vi åka av final vinterpokalen 2016. Fjolårsvinnaren Emil Hultenius, Rope Henriksson, Filip Lund, Marcus Hansson och Tolm Salminen. Och Holmut, nu jäklar, kör vi! Jajamän, lamporna räknar ner, det kommer det gröna lampor, då släpper det iväg och det är vem då som gör den bästa starten? Det är Mäkenet från insidan som kommer att ha fördelen in mot första böjen. Vem kommer att utmana allra mest då? Ja, det är Stenokante Mäkenet som kommer att ta hand om ledningen där bakom sen då. Så är det Hultenius, Hultenius kommer upp och försöker attackera på yttersidan in mot andra böjen. Det är fortfarande Mäkenet som ligger fram i ledningen. Hultenius kommer att ha fördel utav insidan, Hultenius upp till ledningen, Hultenius upp till ledningen! Emil Hultenius, vart kom du ifrån? Och nu är det så att Marcus Hansson har tagit sig om Hultenius också. Jag vet inte vad han tog vägen riktigt där. Rob Henriksson är tvåa, Mäken är inte bättre än trea. Marcus Hansson kan ju faktiskt vinna det här, men Rob Henriksson kommer definitivt att ge sig in i det där. Och han är på att hälsa på Hansson redan där, får backa av, tappa lite grann. Men Marcus Hansson, stenhård kamp in mot första böjen där Henriksson kommer upp att attackera på insidan. Och det är Rob Henriksson som tar sig upp till ledningen genom första böjen. Och då kommer Mäken på yttersidan där också. Mäken en runda upp mot andra platsen, går långt ut genom tredje böjen. Han får backa om in mot tredje platsen igen. Åh, jäklar i min låda som Svaning brukar säga. Vilken A-final vi får nu, Rob Henriksson. Mäkenen Hansson, Hansson är skitförbannad, Holmud. Han vill ta det här nu, men Rob Henriksson, jag skulle säga att det är en välförtjänt segrare efter alla dessa år om man tar det här. Det var en snygg men tuff omkörning han gjorde på den goda Hansson. Men Mäkenen då, han ligger tvåa just nu, fjolårsmästaren. Ska du vinna en tredje gång, då får du öka lite här på de tre sista varven. Ja, det gäller att äta ut högerbenet fullt ut. Och det är fortfarande Henriksson som ligger i fem ledningen för Mäkenen på andra platsen. Hansson ligger på tredje platsen, Lund på fjärde platsen. Salminen och Hultenius ligger bak i gänget nu då. Henriksson får ett par meters lucka nu faktiskt emot Mäkenen. Det är 6600 delar just nu. Hansson alltjämt på tredje platsen, före Lund på fjärde platsen. Det är härligt att se att han rycker ifrån där framme. Rob Henriksson har kört vinterpokalen sedan 2012 och åkt A-final alla gånger men aldrig fått vunnit. Är det så, Holmet, att han är två varv ifrån att vinna? Mäkenen slänger sin patna till spåret. Kommer inte komma ut för bättre än tre. Vi har Filip Lund från Stockholm uppe på en andra plats nu. Och fyra är Salminen, fem Hultenius och sista Marcus Hansson nu. Vilken hård final det här blir. Men är det så, Holmet, kommer Rob Henriksson äntligen att få kliva upp över på pallen i denna tävling? Ja, det är just nu en hel del som pekar mot Rob Henriksson som ligger framme i ledningen med Lund på andra platsen. Men det ska göras också. Det är mycket nerver som står på spel nu när vi är ute på det sista varvet med Henriksson som går upp emot alternativspåret. Ska kunna greja ett bra alternativ. Håller tight på insidan, går lite över curbsen. Och så blir det lite... det smäller! Och Lund upp i ledningen! Filip Lund ifrån Stockholms BK kommer in som reserv och kommer att ta det här. Han kommer att vinna vinterpokalen och Christian Holmud, vilken jäkla final. Och Rob Henriksson faller på eget grepp. Filip Lund! Henriksson gjorde en 360 där uppe i andra böjen, håller ändå en andra plats. Men Filip Lund in som segrare i A-finalen! Vad härligt! Rob Henriksson tvåa, trea Tom Salminen, fyra Hultenius, femma Mäkenen, sexa Hansson.